Herr talman, ledare i Europa som Angela Merkel, Stefan Löfven och Jean-Claude Juncker trodde att vi hade råd med över 1 miljon migranter. Alla som kom till Europa skulle snabbt komma in i arbete och rädda oss från påstådda demografiska utmaningar. Experter sa att migrationsströmmen kommer leda till ekonomiskt mirakel. Där de bara kunde hoppa in på arbetsplatser och börja arbeta utan någon längre utbildning. Hur gick det? Som exempel kan nämnas att tillsammans hade Tysklands 30 största börsnoterade bolag kunnat anställa endast 63 migranter enligt siffror som publicerades i somras av nyhetsbyrån Reuters. Det är hög tid att börja tala om prioriteringar av resurser. Den summa som bara Sverige lägger på migranter, de flesta ekonomiska migranter, hade kunnat finansiera hela UNHCRs budget 2 gånger om. Tyvärr fungerar inte det här längre. Ni som till stor del skapat denna kris kan inte få förtroendet att lösa den. Jag vill inte höra mer ursäkter om att krisen inte hade kunnat förutses. Mrs. Winberg, there is a... Fru Winberg, ni har ett blått kort. Vill ni svara på det? Hökmark, varsågod. Herr talman, det är vare sig Stefan Löfven eller Angela Merkel som har skapat krisen. Den har skapats genom brutala bombningar, genom terrorism som slaktar människor, korsfäster och förslavar. Herr talman, det är viktigt att komma ihåg en sak. Att de länder som de senaste åren tagit emot flest flyktingar också har kunnat förena detta med den bästa ekonomiska utvecklingen i Europeiska unionen. Så att fru Winberg har fel på den punkten. Jag skulle vilja ställa en fråga till henne. När människor flyr från bombningar, våldtäkter, slaveri, avrättningar och vi har sett hur Assad har mördat 500 000 människor. Du sa precis att 1 miljon flyktingar är för mycket. Hur många flyktingar tycker du vi ska ta emot? Eller vill du låta människor dö där de är? Mr. Hökmark, the question, please. You have the floor. Ja. Du kanske inte hörde att jag också nämnde att vi måste prioritera de resurserna vi har. Jag tycker att det är betydligt viktigare att hjälpa riktiga flyktingar i läger där de lider brist på förnödenheter. Du hörde jag så här att den summa som vi lägger på migranter i Sverige kunde täcka UNHCRs budget 2 gånger om. Det handlar om att prioritera rätt och att hjälpa så många som möjligt.